I våra tester bedöms både teknisk hållbarhet, såsom träskydd, och estetisk hållbarhet. Här har vi en serie med paneler som har exponerats under 2,5 år. Här ser vi skillnaden tydligt. Till vänster har vi en färg som är kraftigt angripen av mögel, medan höger halva av panelen som är målad med en självrengörande färg, Nordsjö One Supertech. Den är helt ren och fri från påväxt, smuts och andra skador.